Nu är jag på Lanna Lodge och jag ska träffa Bumle som har jobbat här som tränare i 30 år. Han kan ju varenda del av den här banan. Vi ska även ha en liten match mot varandra. Så häng med så får vi se hur det går. Då står jag här med Bumle på Lanna Lodge. Berätta om det här hålet. Berätta vad som är bra med Lanna Lodge. Ja, det här är ju signaturhålet. Tredje hålet som kallas för bäverhålet. Mm. Och varför kallas det för bäverhålet? Förmodligen för att det har funnits bävrar här. Ja, och det finns fortfarande har jag sett. Okej. Okay. Ja. Nej, så det är utmanande och bra hål. Mm. Lite signaturhål som sagt. Mm. Men hela anläggningen, den andas ju kvalitet tycker jag. Som har varit med länge. Jag går in på mitt 30:e år här på Lanna. Före detta, 30? Ja. Ja, det före detta var det Örebro Golfklubb fram till 2010. Okej. När Henrik köpte det och döpte om det och ändrade inriktning lite grann på det. Så nu är det en resort istället. Ja, det är ju verkligen. De har även byggt om en del grejer. Och vad skulle du säga är det bästa liksom, spelmässigt sett här? Ja, för mig som golfare så är det när vi byggde om greenerna. Vi gjorde de moderna. Mm. För så här års förr så var det ju inte gräs på greenerna. Nej, okay. Nu som du ser när vi har varit runt, det är perfekt redan i mitten av maj i Mellansverige. Men sen har ni även en fantastiskt fin korthållsbana. Absolut. Korthållsbanan, den är ju ibland de bästa. Den är byggd på riktigt sätt. Det är Pierre Fulke som har ritat den och mycket, mycket jobb nedlagt på den. Så den är som en riktig bana. Samma kondition på om inte bättre än 18-årsbanan faktiskt. Mm. Så den är jätterolig med riktiga tees, riktiga grästees som är bra och allting suveränt. Och man kan slå alla typer av närspelslag där. Ja, exakt. Exakt. Så det är jättebra för de här som vill bli duktiga golfare att träna på. Men även medelgolfare. Ja. Jag har ju mycket lektioner, men det är sällan man får närspelslektioner. Utan de flesta är ju svinglektioner. Mm. Fast golfen går ut på bra närspel. Ja, så verkligen. Mm. Jag har ju själv spelat min första Europatourtävling här. Mm. Då kommer jag ihåg det här hålet här och lite alla möjliga hål. Så det var ju faktiskt en kul grej att jag är tillbaka till liksom ursprungsläget där jag liksom startade min karriär. Ja, precis. Det vi inte kommer uppleva nu, det är 18:e hålet. Nej. För det är helt nytt. Man har bytt ordning på 1:an 18:e. Och så gjort 18:e lite mer spektakulärt med en damm, infinity damm och en bäck framför. Så att det är nåbart för de som slår långt men ganska lätt avslutningshål. Men härligt att kunna sitta på restaurangen och kolla absolut på alla som kommer in. Ja, och så är det ganska lätt hål, vilket är bra som sista hål. Alltid bra minne med sig. Ja, det en trepoängare på sista hålet är ju värt ganska mycket. Ja, verkligen. Ja, men du, jag tänkte, skulle vi kanske ha en liten match på det här fina korthålet? Ja, som det enda hål du kommer ihåg. Nej, det kommer inte. Så är det bra. Ja, vad är det för typ av tävling då? Ja, jag tycker att du får välja vilken klubba jag ska slå och jag får välja till dig. Okej. Och jag säger ju kanske en liten sandwich till dig. Ja, men en sandwich kan vi inte. Tänk på att du kan få tillbaka det där. Aj. Ja, men då säger jag, då tycker jag att du ska slå en liten, vad är det, en spon vi har där då? En spon, ja. Det blir spännande. Vad ska jag slå? Du ska inte säga det tycker du. Ja, det beror på hur jag slår kanske. Nej, det får vi inte vara med om. Måste välja innan. Nej, men jag skulle kunna vara kaxig och säga att du kan få den klubba du vill ha. Vad skulle du slå? Ja, det var det jag förstod. 128, det är en liten lös järnåtta kanske. Ja, absolut. Absolut. Ja, här ser man jämställdheten idag. Jag har fått lång spon och du får slå järnåtta. Det gäller att vinna. Har vi någon golfboll då? Ja, det har vi. Många. Ja. Där har det. Mm. Man får hitta till två klubb längre så jag kan bara. Det står ju en sån tallen i vägen om jag ska slå en spon. Det här ska bli spännande. Tryck till den här nu för det är ganska mycket motvind säger jag. Ja, precis. Det är första gången jag slår en spon på det här hållet. Ja. Ja. Tänk att du får göra det med mig liksom. Ja, precis. Vad kul. Hur ska jag slå den? Får man slå den hårdare än jag tänkte mig? Oj, stopp. Oj, jäklar. Han är uppe i busken bakom.
Ja. Men det var en jävla bra bollträff. Den var fin. Ja, den var grymt, ja. Den satt mitt i smöret. En liten drå. Men då gör jag så att jag gör någon liten förändring i mitt val. Vad ja. Du ska slå. Ja. Så jag tror du får ta min klubba. Min sjua istället. Och den är, som jag brukar ha dem, den är en halv tum förlängd. Den är lite upright under tjocka grepp på. Ja, men vad bra. Men jag får säkert runt mina händer på de här. Ja. Ja. Japp. Jag ska inte våna. Oj, oj, oj. Äcklar vad tjock det var. Oh. Jag känner mig smidig idag. Ja, då ska vi se. Ah. Nej, den är tunn. Flyg! Ja, ja. Ja. Du kommer ju närmare flaggan. Men du får fråga nu. Ja. Hur ska vi göra nu? Ska vi spela de här klubborna hela... Hela hålet? Ja. Ja, men min är uppe i busken. Ja, det tycker jag också. Det känns väldigt spännande. Men jag tycker vi gör så. Ja, vi går bara vidare och lämnar baggen här och går bara. Ja, det, där ligger ju min. Den ligger ju ändå rak i linjen. Jag var ju inte riktigt uppvärmd jag. Nej. Nej, men det var jag. Jag är mjuk i kroppen. Jag slog över. Men du, jag vill veta, vad är det för typ av människor som kommer hit och bor och spelar och är här? Det är väl framförallt de från Mellansverige, norra, som kommer hit. Och vi har ju mycket faciliteter, så det som har blivit så bra, det är väl att man behöver inte lämna anläggningen. Nej. Vi har närmare 200 bäddar som man kan ha. Oj, är det så ja. Fort? Och två restauranger, en nybyggd pizzeria också, förutom vanliga restaurangen. Men berätta, det där är någon, heter den Action Lodge? Action Lodge, ja, det är precis nytt. Det är 4 bowlingbanor, det är shuffleboard, pilkastning, golfsimulator. Som ett litet, men det är där du är hela dagarna. Men cave. Nej, det är en liten grotta. Och sen bar naturligtvis. Så att där kan man hålla till på kvällen. Så det är jättetrevligt för de som är här. Då har de aktiviteter hela tiden. Och sen den nya poolen och beachanläggningen som kommer till nu också. Ja. Ja, vad läckert. Och sen poolen var ju, tyckte jag, läcker med den där glasade ut också. Ja, och vill man köra mer golf så har jag en stor studio också som man givetvis kan vara. Vi har ju inte så mycket medlemmar längre, så jag har ju en del kurser med gästerna också som är på plats. Okej, så då kan man åka hit på kurs. Exakt, och lägga upp sitt eget upplägg hur man vill ha det. Ja. Så kan man vara i studion. Och där kan jag köpa vintern också. Så även de som kommer, kanske inte golf, alltså som spelar golf, men golfare som kommer. Så kan det vara året runt verksamhet. Ja, det är fantastiskt. Ja. Men du, det känns som att jag har gått väldigt långt. Och jag ser jag sa ju att jag var uppvärmd. Här ligger den. Ja, ja. Men hur hade du tänkt att lösa den här grejen med en spor nu då? Ja, det blir ju problem faktiskt. Ska du droppa ja. Eller? Ja. Ja, det får nog för att droppa där. Ja, två klubblängder i alla fall. Ja, men här kommer jag ju in här. Nej, här går ju. Man får inte bryta av grejer. Man får inte bygga sansen. Men jag får backa in. Ja, det får jag. Men tänk nu på att inte dra av några blad när du vet. Nej, nej. Men jag får ju plocka grejer. Ja, det får jag. Ja. Ja, det. Ja, du hade plenty av room där under. Ja, här. Ja, det här var ju faktiskt inget bra det. Ja, oj, ser nu kommer han. Ja. Titta, det var nästan som en liten lobwedge. Ja, det var ju lite bättre att droppa i alla fall. Ja, det där gjorde du bra, tyckte jag. Ja. Det syns att du är en gammal lirare av rang. Bumle, nu är jag lite intresserad. Hur tänker du här? Ja, lite duff kanske. Ja, liksom lite ploppa upp ja, det lite. Ja, en lite skajad spår. Ja. Med en liten kort sving. Ändå lite kul det här tycker jag. Åh, vad fint slagen! Titta! Nej, alltså! Han är där! Det var touchy. Vi går till mitt slag. Nej, men jädrar! Men vilket slag! Ja! Vad säger du om den då? Alltså, det syns att du har spelat tävling med Ballesteros. Ja, vilka handledare? Det var de spanska handledarna. Ja, men verkligen. Ja. Jaha, här ligger min. Ja, det är helt okej. Okay. Ja, du har ju, faktiskt. Du har ju, ja, med tanke på att du får lite uppförsbacke. Det är faktiskt hyfsat bra läge, så du har ju chans i alla fall. Ja, det har jag. Ja. Och den ligger lite bättre än din.
Men jag kanske inte har lika bra handleder som dig. Ja, vad roligt det här ska bli. Nej, sitt. Sitt. Nej, vad den stack iväg. Ja, ja, ja. Nu börjar jämna till sig. Två, ja. En, två, tre. Ja, du ser. Spännande, värre. Och nu känns det som jag är i fördel. Nu jag har ju dubbelt övertag. Närmast hål och får putta med spon. Jo, men jag ligger här på två och ja, du ligger här på tre. Ja, ja. I och för sig. I och för sig. Ja. Sen men jag får i linjen också. Vad sa du? Jag får i linjen också. Ja, det får du. Ja. Du kommer få den helt rakt i kopp också. Sånt, ja, jag bjuder på den. Sikta rakt på, det tycker jag också. Och vet du vad det bästa är? Att jag har ju då faktiskt tränat en del på i mina dagar att puttrarna med en järnklubba. Ja, det är bra. Mm. Du kan inte vara... Då får vi se om det gett några resultat. Vaseliner kanske inte var min bästa. Ja, vi får väl se. Ja. Sitt. Sitt. Ja, den är ju inte klar. Den är ju inte klar. Ja, precis. Fått jag där. Nu har jag jämnat ut det hela. Den där är alltså inte klar? Nej. Här trodde man när man är gäst på ett ställe att man... Vill du att jag ska plocka ur den? Nej, numera ska vi putta med flaggan i. Jaha, ja, vad tänkte du? Eller ska man får? Fina griner. Alltså vilken touch du har. Yes! Va? Är jag får ingen? Alltså jag såg när du ställde dem och skulle putta. Ja. Det här ser otroligt fint ut. Men, jag har den här fördelningen. Du har den fördelningen. Alltså kom igen nu, Madde. Kom igen nu. Kom igen. Kom igen, Madde. Alltså jag är så imponerad. Du får den där bollen då. Får jag en? Som minne? Ja. Tusen tack. Ja. Men jag är grymt imponerad av det. Alltså speciellt det där slaget där nere. Ja, det gör jag bara en gång. Ja, det hoppas jag. Det var ju tur det var filmat. Men tusen tack att vi fick komma hit och titta på en otroligt fin bana och vilken anläggning. Absolut. Måste vara fantastiskt att få jobba här. Ja, det är ju en dröm. Man är ju inte ledsen när man går till jobbet. Nej, det är fantastiskt behandling. Idag är ju bara en av hans bästa dagar. Ja.